Sprint Shaftal, sprint! Ja, jag också. Det var jag. Marcus! Marcus! Det var inte planeten där. Där! Åh, jävlar! Ja, här har du för fan. Vad söt. Vänta, ett gymkort? Kraftad, Kraftad vill också. Ett gymkort på liv och död. Det är asviktigt, Kraftad. Vadå, vad sa han till dig? Jag ger dig 5 diamanter för att du ska köpa ett gymkort som är på liv och död. Men det är chill, du kan bygga Kraftad snabbt innan de höjer priset. Okej då. Kompis toa. Jävlar. Han är inte biff. Då får jag också köpa. Han kommer bli biff. Vi har sett att du inte är biff. Han har aldrig tagit av sig kläderna. Nej. Det är alltså. Det som är under här, det är fan. Ja, det är alltså. Det är muskler på muskler kan jag säga. Han måste dölja musklerna bara för att han har så mycket muskler. Jag kissar, alltså det är muskler. Kompis toa. Vad du säger? Alla får ta sånt. Kompis toa, let's go. Vad gör du? Kompis toa. Det är kompis toa. Det är kompis toa. Nej, vad fan. Vad hör ingenting. Vad sa du? Jag, för 10 diamant endast kan du göra så dina muskler syns. Aha. Grejen är bara att jag bara tryckte ge kant och 5 diamanter för att det var ju på liv och död här. Så jag vet inte, jag har inte 10 diamant. Vad det här på liv och död? Jag försöker hoppa in. Rånade mig kant. Jag har inga diamanter kvar. Nej. Nej. Hade du skaffat mig? Man vet aldrig vad det här har svårt. Ja, varför inte? Vad gör ni på toa? Kompis toa. Kompis toa. Kan du? Är du nöjd med det? Kan du? Det får gymkort. Let's go boys. Let's go. Fan, då kan vi gymma tillsammans och stänga. Vad ska ni ha gymkort? Ni har ju redan era badring. Vi måste hålla uppe igång. Så. Nej, men det här är ju bara plastikoperation. Vi måste bli starka på riktigt också. Okej. Ja, det är mina 5 diamanter, så då, du får se till så att du blir riktigt biff. Ja, för fan, du ska se. Alltså, du ska se på liv och död. Alltså. What the fuck gör de där nere? De bankar sönder någonting. Det gör ingen aning. Alltså. Ska jag hälla kraftans pissvatten på dem? Ja. Nej. Jag kan inte sända glaset så det inte går sönder. Jag skulle kissa och sen bara trycka alla sig när jag står och kissar. Ja. Så det gick inte jättebra, gjorde du inte. Matte, nu är du själv där inne, nu har du privacy. Nej, det går att köra. Vi är ju på helt annat sätt än väggarna till dig nu, så det är bara... Man... Ja. Hur känns det att gå på toa? Ja, gå och pissa nu då. Ja, vänta. Kiss. Right time! Toa, let's go! Tjena 10 över handen på toan, let's go! Det där låter fel! Det där låter fel! Jag skulle stannat kvar den där buren i privaten. Men nu har du faktiskt ett gymkort, Kraftan. Det är faktiskt bättre än den här piraten. Ja, för det är ju på liv och död. Ja, det var fan. Kraftan, kom. Kraftan, kom, vi ska träna benen. Kolla här. Ja, finns det maskiner redan? Nej, den enda maskinen som finns nu är att hoppa från taket så att man landar gött på benen. Okej, kolla här. Vi alla tar ju ett riktigt intensivt jävla träningspass nu. Så kom igen. Jag har inte sett Kill You Makes You Stronger. Var det Kiss? Ja, hej då.
Nej, inte. Jag är bara rädda livet på alla alltså. Oh, vilken panik jag fick alltså. Samma här, Samma här. Jag hade 3 HP kvar och creepen stod precis bredvid mig. Det här gymmet var helt... På liv och död. Alltså, håll käften. Ja, det här gymmet är fan en hit alltså. Ja. Kraftan. Va? Du skulle ha varit polis nu. Just det. Det har jag helt glömt att. Jag hade glömt bort att jag ens praktiserade som polis. Jag glömde bort att jag var polis eller praktiserade som polis. Hamnade inte du finkan under tiden du praktiserade som polis? Jo. Det, jag var inte finkan, men jag betalade böter tror jag. Ja. Det var, jag vet inte ens lagarna i staden. Jag vet inte hur är man som polis. Jag kan ju inte säga att vi inte har skrivit några lagar än. Men vi har påbörjat. Men har inte kommit någonstans på 100 år. Okej. Du, by the way, om det är någon av er som får tag i pigstep, den hade passat perfekt i ett gym. Så, Matte, här får du tjej. Jag hade köpt den för 40 diamanter om 19. Jag skulle kunna gå på ett äventyr sen kanske. Jag behöver typ inte mer. Ja, gör det 40 diamanter. Jag gör allting. Ja, då... Lycka till. Då gör jag det sen. Tack. Så. Eller ska man köra äventyr nu kanske? Jag har ingenting att göra ändå. Så. På andra våningen. Andra våningen. På vilken plats? Jag tror jag går på äventyr nu. Där det känns bra. Ja, jag kan inte förlora gymkortet nu när jag betalar 5, ja, tekniskt sett 10 diamanter. Något som är på liv och död. Tekniskt sett så behöver jag egentligen inte min vattenhink. Och jag gissar... Nej, jag tror inte min kompass kommer funka. Men jag försöker köra ganska sneaky som att jag har ingen utrustning överhuvudtaget i stort sett. Frågan är var folk kan ha gått egentligen. Det ser ut som att det är hål där, så gissar jag på att folk har varit där. Där har folk varit och där har folk varit och där har folk varit och... Någon bastion borde jag kunna hitta snart. Det jobbiga är bara att... När jag väl hittar en bastion... Okej, det är nian rätt i alla fall, så... Jag behöver inte oroa mig att... den bastionen jag kommer hitta... Att någon har varit i. Kom igen, låt mig hitta en bastion. Okej. Snälla, låt det vara en pigstep här. Men jag vet inte att den här ser lite mer. Ser lite mer guarded ut. Där har vi en kista. Okej, så de är inte arga på mig just nu. Ni blir inte arga om jag går på här, va? Blir de arga om jag hugger sönder? Du verkar vara arg! Varför är du arg på mig? Ja, just det. Okej, jag har en idé. Snälla. Droppa inte på mig. Där har en kista. Snälla pigstep. Var det den kistan jag såg? Det var inte den kistan jag såg. Okej, jag vet var kistorna är någonstans nu. Jag vet inte, bara... Okej. Där.
bassa. Jag kan inte göra... Jag tror inte basalt räknas som... Vi kommer nog någon som bara behöver köra, tror jag. Hoppa ner där. Har du någon väg upp därifrån? Ja, det har du. Okej. Okay. Du kommer inte upp där, va? Precis. Nej. Ah! Som tur så hade jag inget riktigt värde med mig. Förutom armor då, men... Åh jävlar, det är du, Kraftan! Tja! Fan, nu är du så... Du, vänta, lyckas du hitta den? Saker händer. Ja, men den är tydligen bannad i hela staden. Jag visste inte att det var copyright-skyddad. Är den bannad? Tydligen. Han har riskerat livet nyss liksom. Ja. Ja, det är fint. Vad tror du? Ja. Hur länge var du borta? Jag stack för typ en halvtimme sen. Sprang runt i Nether. Hittade en bastion. Blev nedslagen av en piglin. Blev ihjälslagen av en piglin. Spanade i min säng och nu är här. Alltså, hade du hittat låten så hade jag ju såklart betalat dig. Men jag kan säga direkt nu att det är ingen idé du letar efter den om jag inte kan använda den ändå. Ah. Jag ser nice att jag dog ändå för att komma tillbaka. Det här kanske... Ja, just det. Jag hittade lite lappis. Har ni lekt med min lappismaskin? Nej. Vad fan? Om ni inte har gymkurs så får du fan inte gå in där. Kom ner! Tyckte bara att du skulle muntra upp dig lite. Fy fan! Men vi skulle faktiskt vilja snacka med dig, Kraftan. Kiss. Okej, så. Vi har inte The Young Padawan Greenwolf med oss. Men... Rubini menar du? Ja, Rubinino. Måste börja använda det. Young Padawan. Här kommer han. Det här där. Tjena, Greenwolf. Tjena. Vi tänkte berätta för Kraftan vad det är vi står för här i Gangers. Okej. Okay. Det är så att våran frälstelse, Ruben. Okej. Okay. Det är våran ledare. Det är den här bilden. Du ser den här stora bilden. Skaparen. Den står skaparen utav allt. Okej. Okay. Han står för ledarskap, styrka, ambition och... Mod. Följer man inte Ruben så kommer man hamna i det här. Eld. Nej, vi tänder bra så. Eld skapas. Men brinner upp. Alla brinner upp. Och till slut blir den blå tavlan. Vad är det för story när jag lagt upp en massa tavlor? 100% planerat. Ja, hur förklarar ni snubben som en julcykel då? Nej, det var bara fort för baren. Ja, men han går ju... Först händer vi här och sen flyttar vi då människan ner i elden här liksom. Uh-huh. Det transporteras. Att han transporteras på den här bergen som vi ser här liksom. Ja, exakt. Långa vägar. Ja, precis. Ja, uh-huh, okej. Okay. Det vi behöver göra, Young Padawan Kraftan, är att vi ska sprida budskapet om Ruben. Men senare, vi kan inte göra det just nu utan vi måste vänta på våran tur. Okej, okay, och hur ska ni göra det? Jag vill inte ställa så himla svåra frågor. Okej, förlåt. En dag kommer det komma när vi skiner, Kraftan. Vi kommer ta över den här staden. Okej. Okay. Genom en... will be one. Genom en gris. En gris? Det är Ruben! Det är självaste Ruben, skaparen utav allt. Ser ut som en gris för mig, men okej. Okay. Nej! Skärp dig, Young Padawan. Jag vet att du är förvirrad.
och confused. Rubeni, vad fan? Jag har nyss varit på en nether trip. En typ 30 minuters trip där jag letade efter någonting som ändå var copyrighted ändå, så... Borde inte du gå och leta till dina saker? Det var bara skitsaker jag hade ändå på mig. Okej. Okay. Ja, förutom min GPS då, den har jag inte kvar längre. Som sagt, Kraftan. Ja. Vi måste senare sprida budskapet om Ruben, den allsmäktige. Jaha. Okej. Okay. Det är våran true leader. Okej. Okay. Hur har ni tänkt göra det? Ja, just det, förlåt. Inga... Okej, okay, ja, inga svåra frågor. Inga svåra frågor. Nu går du över gränsen, Kraftan. Okej. Okay. Ja. Ja, det var det. Nu vet du vad vi står för, Kraftan i The Gangers. Okej. Okay. En gris som drar en till den som cyklar från en hjulad cykel som någonting som, och så blir man död. Ja. Okej. Okay. Det är det som händer för non-believers. Okej. Okay. De cyklar på en cykel. Ej, just det. Jag vill kunna cykla på en enhjulad cykel. Ja, men det är det som kommer vara din död, Kraftan. Men... Vill du dö, Kraftan? Ja, jag har ju en dött i Nether ganska nyligen, så... Ja, men vill du dö igen? Kanske var Ruben som gjorde det. Du dog ju i Nether, du liksom la L, liksom. Alltså, tänk så att det var en piglin som dödade mig, så... Okej, okay, förlåt. Ja. Piglin. Pig, exakt, pig! Kraftan! Du, för du är non-believer! Du dog ut med en pig, Lin. Men det var... Nej. Believe, Kraftan, believe. Det är det som händer till non-believers. Det är en kris. Vad ska han göra? Han dödade din nedder, du märkte ju själv vad som händer. Ja. Men det... Jag vet inte, det kanske var en gas som dödade, men jag såg inte. Jag hade ryggen emot. Så. En gas hade du hört. De skriker. Sprayn du kan skrika så, men visa hur en gas låter. Ja, hör du. Exakt. Terrifying, jag vet. Viskren. Åh, nej. Okej. Du är med oss, eller hur? Du är med oss. Jag vet inte, vad är det jag ska göra det här? Believe, Kraftan. Varför skulle jag gå och bli polis då? For the greater good. Jaha. Okej. Okay. Du kommer hjälpa oss, Kraftan. Okej. Okay. På våra vägar. In i ett bättre liv för oss alla. Jaha. Nej, jag är jätteförvirrad. Va? Jag är jätteförvirrad, men okej. Men det är lugnt. Allt vi behöver är att du bara tror. Kraftan. Ruben. En gris. Ruben. Säg hans namn. Ruben. Bra. Och vad blir du då? En Rubeni. Vi alla är Rubeni. Rubeniers. Han blev raderad. Jag får gå och hämta lite mat. Inte. Ja, vi hör så. En kris. Ja, jag vet min sida nu i alla fall.